Ja, du hotar ju med att rikta en misstroendeförklaring mot Stefan Löfven om han inte, eller om han fullföljer då alla de här 73 punkterna. Och det här skulle i så fall ske tillsammans med Moderaterna. Hur skulle det kunna se ut? Vi vill ju inte ha några marknadshyror och vi vill inte att man går in med statliga ingrepp vad det gäller anställningstryggheten. Och det är under de villkoren som vi har låtit Stefan Löfven sitta kvar. Och vi hoppas ju att han är klok nog att se till att de förslagen aldrig läggs fram. Men om han skulle vara så oförsiktig att han lägger fram dem, då är vi beredda att rösta för ett misstroende som att han får välja mellan nyval eller att dra tillbaka de förslagen. Och jag har inget emot att prata om med Moderaterna om det till exempel, men jag hoppas att det aldrig kommer att behöva ske. Och du är helt säker att nyval skulle vara alternativet då? Inte att kanske Liberalerna och Centern skulle släppa fram Kristersson som hans mäster? Nej, jag tror att regeringen då kommer att inse att man inte får igenom sin politik och dra tillbaka de förslagen. Och det är målet. För de som säger att det här är tomma hot och att det är självklart att Vänsterpartiet inte kommer att göra det här. Vad säger du till dem? Det finns faktiskt ett historiskt exempel på att vi har gjort någonting som väldigt mycket liknar det här. Och det var i början på 1990-talet då man föreslog djupa ingrepp i strejkrätten. Då fick regeringen avgå, dra tillbaka förslaget, men sen fick den också komma tillbaka. Så det blev aldrig någon högerregering, men det blev heller inget strejkförbud. Och exakt samma modell är möjlig att göra nu. Och det här som blev omdebatterat under de här väldigt hektiska dagarna där pappret ni aldrig kommer få se. Tror du att vi kommer få se det någon gång under den här mandatperioden? Nej, utan det är ju bara så att när vi har kommit överens om någonting så antecknar man det tillsammans. Var ligger det någonstans nu rent fysiskt? Det sitter i en perm.